Hej allihopa och välkomna till kvällens gammeldanskväll. Vi ska som vi brukar börja med lite dansutlärning. Och jag tänkte att vi skulle börja med schottis. Jag har aldrig känt mig så otroligt varm och glad i kroppen. Äntligen fick jag utlopp för mina enorma känslor. Det här ska jag gjort för länge, länge sedan. Det var väldigt tungt. Det ser väldigt lätt ut när de visar. Men sen så blir man helt slut efter det här och man blir väldigt sjösjuk. Så jag blir helt svettig och sjösjuk, men jag känner att det här är precis vad min kropp behöver. Den ultimata motionen. Det var ungefär 103 gånger mer tuffare än vad jag trodde, men ungefär 200 gånger roligare. Ja. Eller? Ja, jag tycker det var fantastiskt bra. Hur vet du? Det var jobbigt och väldigt kul liksom, och snurrigt. Ja. När man fick upp blicken så blev det lite bättre. Nej, jag kom aldrig så långt.